Ja, när man kan säga så här att det är män som i det här fallet har förnedrat kvinnor. Det är ju det alltihopa har gått ut på eller handlat om. Att det är kvinnor som har vittnat om att de har blivit sexuellt trakasserade och våldtagna. Och det som händer då är att två kvinnor offras. Det känns väldigt, väldigt, alltså helt förfärligt. Är det den lärdom man ska dra av det här? Men om man tänker då på Katarina Frostenson så har det ju ändå varit en hel del som hon enligt och vissa har ändå bland annat lämnat uppgifter. Jag tycker också att hon borde ha lämnat för länge sedan. Men samtidigt är det ju inte hon som har gjort de här sakerna. Men ändå, hon borde ha lämnat tidigare. Men Sara Danius känns ju som man har verkligen, det är en kupp. Så att säga. Det här är en kupp. Och jag tycker nu det finns bara en sak att göra och det är upplösa akademin. Och kungen är ju den som är den högsta beskyddaren och han är väldigt engagerad i det här. Och jag tror att om man ska fortsätta så måste man upplösa akademin. För det är ju inte rimligt heller att det kan gå tillväga på det här viset. Så att jag tror inte att man kommer ha förtroende för den grupp som så att säga har nu avsatt henne. Och att man skulle kunna ombilda detta i... på något bra sätt. Det verkar svårt just nu. Man vet aldrig vad som händer och vad historien visar. Men samtidigt så känns det som om en bra sak vore att upplösa den nu. Och så börja på ny kula. För att om jag förstår rätt så just de här senaste nu två avhoppen, det innebär ju att Svenska Akademin har 11 ledamöter och då kan man inte heller enligt de nuvarande stadgarna välja in andra ledamöter. Visst stämmer det? Nej, så det handlar ju precis. Och det handlar ju om att kungen då får bestämma, ska de ändra på stadgarna, ska de göra så med stadgarna att det blir möjligt att vara färre? Eller ska han passa på att upplösa den? Det är ju väldigt, och sen också att sätta in en jurist. Det var väl det som var det stora problemet här, att det har från det att man valde in Lotta Lotas istället för en jurist som alltid har suttit i akademin och varit kungens man i akademin så att säga. Och kunnat formalia och varit en väldigt viktig person även om han inte varit synlig utåt med Nobelpris och annat och inte varit en litterärt orienterad person, så har det varit en viktig kunskap att ha inne i akademin, och det har man ju verkligen märkt nu att den kunskapen har saknats. Du var inne på det tidigare att det är två kvinnor som har enligt dig offrats och att det är hemskt att det sker så här. Hur skulle man kunna gjort det här istället för att inte hamna där man är idag? Ja du, alltså den här granskningen som Matilda Gustafsson gjorde då i Dagens Nyheter, när den började så kunde man ju naturligtvis inte förstå eller veta att den här personen skulle göra så att hela akademin krackelerade. Men det är ju det som är det förfärliga när det smyger sig in den här sortens gift i ett sammanhang. Att precis vad som helst kan hända när det gäller människor. Det lär vi oss också. Det hjälper inte hur väluppfostrad och bildad och beläst man är. För den här sortens psykologiska mekanismer kan vara väldigt svåra att rå på. Men tror du om vi då tar till exempel Katarina Frostenson som är den senaste nu som vi fick besked om lämnar sin stol. Ifall hon hade valt att göra det tidigare, tror du att vi hade Svenska Akademin kunnat räddats? Hade det kunnat blivit en bättre lösning på det hela? Ja, det är jag faktiskt nästan övertygad om. Om hon hade gjort det tidigare. Eller lämnat. Man kunde säga att hon tar time-out. Det finns ju, eftersom man då formellt har de uppfattat att inte kan lämna. Kerstin Ekman lämnade ju för 30 år sedan. Hon uppfattar verkligen att hon inte... hon har verkligen lämnat akademin. Så hon ser det inte på något annat sätt. Mm. Men... de tjatar ju hela tiden om att hon inte deltar i arbetet och sådana saker. Så har det ju varit att det går liksom inte att lämna. Men det är klart att det bestämmer man ju sig själv. Man har ändrat jättemånga andra regler. Man har valt in flera sekreterare. Man har kunnat byta sekreterare. Det gick inte från början. Man har kunnat välja en kvinna. Det gick inte från början. Så vidare och så vidare. Så det där måste man ju kunna reglera under tiden. För det går liksom inte att pressa in levande, nu moderna levande människor i en ram som är från 1700-talet. Om man inte, alltså om solen skiner och allt är frid och fröjd så går det väl bra, men inte i skarpt läge, inte när det blir kriser.
Du var inne på det, du tycker att man borde upplösa hela resterande skaran av Svenska Akademien. Vi väntar nu med spänning på att försöka alla att få fler uttalanden. Det finns, vad vi vet, fler ledamöter som befinner sig inne i börshuset där sammanträdet har varit. Vad tror du att vi kommer att få höra? Ja, den ni ska tala med är väl Anders Olsson, för han är ju direktör för akademin, och det betyder att han är ordförande för akademin under det här halvåret fram till den 1 juni. Så det är väl den person som ska uttala sig nu. Och vad ni kommer att få höra, ja, det är ju svårt att säga vad ni får höra. Men jag tror inte de säger att de upplöser akademin. Det blir ju kungen som får göra det i så fall. För enligt en av ledamöterna då, som pratade med tidigare, närmare bestämt Göran Malmqvist, han sa att det här räddade akademin. Ser du det som att han var ändå syftade på Sara Danius, att hon valde att lämna sin stol? Tror du att det här har räddat akademin, eller där finns ingen annan utväg än det som du är inne på, att upplösa resterande skara? Ja, de uppfattar säkert att man har räddat akademin på det här viset. Men jag är inte säker på det faktiskt. Och det är klart, man vet aldrig vad som händer historiskt sett, vad det blir för nybildningar och sådär. Och att det här kanske var en omöjlig konstellation. Så kan det också bli när det gäller människor, att vissa så går inte ihop bara. Det funkar inte. Men att göra en nybildning, för det här handlar ju om att nu är de inte beslutsfärja längre. Nu kan de inte fatta beslut om nya medlemmar. Nu kan de inte göra någonting egentligen. De är handlingsförlamade. Så nu är det faktiskt kungen på riktigt som får gripa in. Det finns ingen annan. Mm. Sara Danius lämnar då som ständig sekreterare bland annat, förutom att bara lämna sin stol. Hon fick frågan vem det är som kommer ta över istället. Spelar det någon roll nu vem som skulle bli ständig sekreterare, eftersom att det ändå är läget som du säger, att det är bara 11 ledamöter? Ja, det är klart det spelar roll. Alltså, man säger, Anders Olsson är en väldigt samlande gestalt, en mycket fin person och som har respekt överallt och sådär. Så det är klart att det spelar roll. Att ha en mer kontroversiell person hade varit värre om de vill försöka samla sig. Mm. Thomas Riad som tidigare vikarierade när Sara Danius var sjuk. Han var också väldigt uppskattad. Nu har det ju blivit en historia med honom och jäv. Hans fru eller hans sambo, han har ett projekt ihop som har stötts av akademin. Och det är ju inte så lämpligt, men jag tror just Anders Olsson är nog, det är väl en sån person man kan samlas omkring, ska jag tro. Sara Danius vill ju själv inte kommentera ifall det har gjorts en omröstning under kvällen, eftersom att det är sekretessbelagt. Vad tror du? Jag tror inte det kanske behövdes en omröstning. Utan man hade väl, hon fick väl höra detta, att alla de här ansåg så. Och då drog hon sina slutsatser. Det var uppenbart att hon var ledsen, att hon hade tänkt sig att sitta kvar. Hon hade ju haft en sån som grand final igår, kändes det som. Så jag trodde nästan att hon hade bestämt sig för att lämna. När hon hade en stor fest och hade bjudit in väldigt många kvinnor och yngre intellektuella och författare och massa, särskilt kvinnor. Och jag vet också att hon tidigare före påsk hade en stor fest med massa kvinnor. Så att jag trodde att hon förberedde detta, men uppenbarligen här var det ett lite högt spel, och att hon, när hon insåg att de ville bli av med henne, så gick hon. Mm. Om vi bara skulle prata lite framtid då, och som du var inne på, att vad du tänker då kring att det borde upplösas, och att det är då om kungen nu skulle eventuellt då lämna ett sånt besked och det skulle tillsättas nya platser så här. Hur skulle man då tillsätta dem? Vilka skulle ha de platserna och stolarna? Det här är ju ett ändå ärofyllt ämbete och många som säkerligen skulle vilja ha en plats där. Just nu tror jag inte det är jättemånga. Nej, du tror inte det. Kanske det. Nej, men det kanske det blir. Det kanske det blir. Jag tänker ändå med tanke på den uppgiften som de har. Men jag tycker ju egentligen att man måste fundera lite på vad är det som akademin gör, Svenska akademin, och vad är det som är deras stora uppgift? Jo, det är att dela ut Nobelpriset i litteratur. Det är ju det som den här akademin har blivit så, vad ska jag säga, det är stor och märkvärdig och sådär på. Tidigare var det ju ingen märkvärdig som hände akademin, inte för Nobelpriset kom. Och då kan man säga, men då kanske man bör ha människor som är lämpade att dela ut det här priset, att läsa inför priset. Och naturligtvis ordböckerna som är också en väldigt, den språkliga delen är väldigt stor, och där är de väldigt välförsedda i akademin just nu i alla fall, med de medlemmar som finns.
Men det, man har kanske inte riktigt tänkt att här ska vi ha riktiga storläsare, författare som också läser väldigt mycket. Så det tror jag att man skulle tänka på om man ska börja på att reka nu en gång till. Mm. Till sist då är Maria, två personer då som har lämnat sina stolar, Katarina Frostenson och Sara Danius. Tror att det kommer fler besked om andra personer som skulle lämna sina stolar? Nej, nu skulle jag nästan att jag inte tror. Nu tror jag nästan att de som har lämnat och de som är kvar. Det här åttas gäng, grupp åtta kan vi kalla dem för. Grupp åtta har nu lämnat beskedet och de tror jag inte har tänkt att gå. De har ju vunnit striden så att säga. Du tänker de som inte vill utesluta Katarina Frostenson? Däremot kan jag tänka mig att Sara Slitsberg går. Om du vill ha en till, ja. För just det, hon valde att inte lägga en röst vid svaret så kring uteslutandet av Katarina Frostenson. Nej, hon är ju på hennes sida. Mm. Och, så att det är klart, det är möjligt att hon avgår.